Hejsan. Denna canvastavlan gjorde jag 2011. Det var mitt allra första möte med en canvastavla. Färg och gesso och lite början till mixed media. Det var skrämmande och roligt på samma gång. Och nu har det ju gått några år och man har ju lärt sig mer och mer om det här med mixed media. Jag vet vad gesso är, det visste jag inte då. Modeling paste och sånt här, det visste jag inte heller vad det var. Men jag tänkte att jag skulle gärna vilja ha den framme. Men kanske inte riktigt som den ser ut nu. Så jag tänkte faktiskt jag skulle göra om den. Det kan vara lite svårt att göra om saker tycker jag. Ibland är det lättare att bara börja om från början på en helt ny. Men så vill jag inte kasta den heller. Så ännu en utmaning till mig själv. Jag kom till att spela in proceduren i sånt här snabbläge. Och så kan vi ju pratas vid lite på slutet av videon. Och då börjar jag.
Då var min canvas klar. Och jag är nöjd med hur den ser ut. Jag gillar verkligen de här färgerna ihop, turkost och guld och svart. Jag målade kanterna med svart akrylfärg. Och sen tog jag de här vaxen som jag hade använt på tavlan också. Så inte bara det att det blir fint, det luktar gott också med de här vaxen. Nu ska jag bara hitta ett ställe jag kan hänga min lilla canvas på. Och jag har verkligen fått smak på det här med canvas. Det är inte så ofta jag gör det, utan jag jobbar ju mest i min art journal. Och det här var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då!